Botkyrka, uppkallat efter John Botvid, svensk pilsnerfilms okrönte kung av biroller. Han tog sig igenom ljudfilmens barndom med en replik. Butti butt butt! Botkyrka HC, eller BHC som de också kallas, ska ej förväxlas med Bayern Haschpipa Crew. Samarbetar med IFK Tumba som har hand om ungdomarna och Botkyrka tar hand om junioren och A-laget. Botkyrkas logga, den är snodd från Boston. Det är vi som är Hammarby! Det är vi som är Hammarby! Akustiken i hallen, den får 3 suspar. Serveringen, BHC kök och bar. De serverar jidekorv. Det blir 1 minuspoäng. Samlingspubben TB's, på andra sidan järnvägen. De välkomnar alla törstiga bajare med billig bira och käk. Ta pendeln den 4 oktober ut till Tumba och se Bajen slå Botkyrka.